Det här är touringpaddeln Bow från Greentip. Väldigt nätt och fin. Tunna fina blad som är förstärkt i mitten här så att den blir styv och fin. Den har en utpräglad rygg som gör att vattnet rinner av åt båda hållen och ger en riktigt stabil och skön gång i vattnet. Bows skålning, det gör så att du får ett skönt grepp i vattnet. Den är följsam genom hela draget. Och sen så är det precis som andra touringpaddlar, lätt och smidig att köra tekniska manövrar med. Skaftet är också helt i kolfiber, lätt flexande, skonsamt mot handleder, axlar. Delningen, som på alla Greentips paddlar, så är det hela 15 cm justermån i längd och den är fri vinkel. Det här kan du variera utefter vilket motstånd du har av vind och sjö. Så, touringpadden Bow ifrån Greentip. En riktigt fin och lätt touringpaddel för dig som vill ha det bästa.